Det är Nina. Jag tror att det har hänt henne något. Hon är försvunnen. Som anhörig så får du inte jobba med det här. Tror du att du kan stoppa honom? Det var du gör efter arbetstiden, det ber jag mig inte om, okej? Okay? Jag kan ju se att du vet vad det är som har hänt. Du måste berätta, snälla! Är de estryssar och de jobbar så här stort i Sverige, då är det Karaja. Den ryska maffian i Estland. Jag påstår på måndag och betalar en lösensumma. Vi kommer inte henne. Where is the girl? Where is she? You make one little sound and we will help your father really bad.